Under söndagen avled 54-åriga Christer Eriksson efter att ha fallit ner för ett stup i Rimforsa i Östergötland. Christers sambo Katarina berättar för Expressen att han sa idag till familjen vid nio på morgonen. Han skulle hjälpa länsstyrelsen att ringmärka falkar. Senare på eftermiddagen skulle han komma hem för att fira sin födelsedag. Men Christer kom inte hem. Vid halv tolv fick räddningstjänsten larm om att en man ramlat ner för ett stup. Christer, som var i sällskap med tre andra personer, hade gått i förväg och på något sätt föll han ner för stupet. Vid halv fyra fick familjen det fruktansvärda beskedet att Christer inte skulle komma hem mer. Familjen minns Christer som en person med ett brinnande intresse för att vara ute i naturen och som älskade fågelskådning.